Vi åker vidare till Växjö. Det hade varit firats rejält. Det var ju fjärde SM-guldet i måndags för Växjö Lakers. Otroligt. Och, efter seger mot Skellefteå. Och den här rubriken, det var mycket känslor både på isen och utanför. PFA Kronoberg uppmärksammat detta. 12-åriga Melkers glädjetårar sågs i tv. Tröstades av kompisen Gustav. Tröstades, nästan stöttades skulle jag säga. Det var riktigt härliga bilder. Det var när Hardy Herman Aktell kom förbi för att göra bort sin signerade klubba som det blev för mycket för Melker, och Gustav berättar att han är min bästa kompis. Det är klart jag stöttar honom. Vi måste ju titta på de här bilderna från de här underbara tårarna. Glädje såklart efter guldet, och att då få en av guldhjältarnas klubbor, det är klart att det är starka känslor då. Och jag gillar kompis Gustav som håller om sin pola. Man blir liksom glad. Det är men då ser man ju alltså hur mycket det där betyder. Så är ni. Och det är något magiskt, det tycker både du och Anna, med idrott och de här känslorna. Som... Det är svårt att hålla tillbaka nu. Man säger. Stora känslor såklart, och stor glädje i detta. Och nu, som av en händelse, så har vi med oss både Melker och Gustav. Välkomna grabbar till programmet. Melker, ska vi börja med dig? Du har sett de där bilderna några gånger. Kan du berätta vilka känslor som fanns hos dig när du fick den där klubban? Alltså, det var coolt. Och sen var det också coolt att få den när de vann SM-guld. Och det är första gången jag varit med om ett SM-guld så här live. Ja, och du, hur var det? Alltså, man blev ju typ nervös och glad på ett sätt. För det kändes lite konstigt att få se det så här live. Det måste vara grymt häftigt. Och Gustav, du var där också och stöttade Melker här när det blev mycket känslor. Det är väldigt, väldigt fint. Hur bra kompisar är ni egentligen? Vi är väldigt bra kompisar. Jag har inte känt varandra länge, men vi träffade stock genom hockeyn. Vad härligt. Fint. Men vad tänkte du när du fick den där klubban då, Melker? Alltså, jag ville ta den hela säsongen och så jag blev väldigt glad. Det förstår jag. Och vet ni vad, grabbar? Nu har vi faktiskt med oss Hardy Herman Aktell också, som du fick klubban av. Hardy, du har också sett de här bilderna. Stort grattis till guldet för det första. Du har sett de här bilderna på känslorna. Du var ju där också. Melkers känslor. Vad tänker du när du ser det igen? Nej, men det är såklart jättefint och få se de där känslorna. Man har sett de där många matcher under hela året och skrik efter klubbor. Och jag delade ut en klubba på andra sidan, sen såg jag de två där. Och, jag tänkte att jag kan ge en till dem, och det var kul att det var truppskattat. Ja, Melker och Gustav, ni ser ju ut att knappt tro era ögon här. Vad vill ni säga? Att han är bäst. Ja, han är bäst, och tack så jättemycket för klubban. Ja, underbart. Bäst och tack för klubban. Stort tack alla tre, hörni, och att vi fick ta del av de här bilderna. Och stort grattis, Hardy, till guldet. Hälsa hela gänget. Tack så mycket. Tack ska ni ha. Hej då. Hej. Nej, men gud vad fint. Ja, det var grymt. Chocken där när de fick se Hardy dyka upp där och titta på varandra. Det där gillar man. Bra jobbat där. Snyggt svep. Otroligt.